Människan har alltid bara försvarat sig mot andra människor, mot naturen som hon är en del av. Ständigt har de våldfört sig på naturen. Resultatet har blivit en civilisation som bygger på styrka, makt, skräck, beroende och alla våra så kallade tekniska framsteg har egentligen bara tjänat till att få fram all slags bekvämlighet. Standard. Eller också våldsinstrument för att bevara makten. Vi är som vildar. Jag använder mikroskopet som knölpåk. Nej, förresten. Vildarna är mycket mer andliga än vi. Varje vetenskapligt framsteg förvandlar vi omedelbart till något ont. Och vad standarden beträffar så har en klok människa sagt att synd är det som inte är nödvändigt. Men det är så det är då i hela vår civilisation från början till slut byggd på synd. Vi har fått en förfärlig disharmoni. En obalans vill säga mellan den materiella utvecklingen och den andliga. Det är fel på vår kultur. Eller rättare sagt vår civilisation, grundligt fel pojken min. Du menar kanske att man ska studera problemet och sen så gemensamt söka en utväg. Ja, det skulle man kanske kunna om det inte var så sent. Alldeles för sent. Men gud vad jag är trött på allt det här pratet. Words, words, words. Ja. Först nu har jag förstått vad det var Hamlet menade. Han stod helt enkelt ut med pratmakare. Så är det med mig nu också. Nej, men varför ska jag prata så? Ja, om det bara fanns någon som ville låta bli att prata och istället äntligen göra någonting. Jag åtminstone försöka. Pojken. Pojken min.